här är min sketch. Det här är sagan om Levi, som inte hade så många vänner. Men vad skulle han göra åt saken? Det får vi se nu. Det Levi gjorde var att knalla ut i kiosken och köpa en liten grej. Det Levi hade köpt för någonting var en helt ny Xbox-kontroll, så alla ungar skulle tycka om han. Han skulle få mer vänner och alla hans kompisar skulle komma hem till han och spela Xbox. Perfekt, eller hur Levi? Ja, självklart. En sak som inte riktigt stämde. Det kom ingen som ville spela med han. Fanns det nyare Xbox eller vad var det som hade hänt? Xbox var ju det populäraste som fanns att köpa. Eller hur Levi? Vi undrar ju verkligen vad som har hänt. Det här måste vi ta reda på. Då har vi en intervju med Marcus Hammarberg. Varför tror du att folk inte spelar Xbox med Levi? Jag tror... För han är inte så bra. Är du 100% säker på det? Ja. Varför tror du att han inte har så många kompisar? Jag vet inte. Har du några kompisar? Nej. Nu har gått en hel dag sen sist. Och Levi har funderat och funderat hur han ska göra. Men vi måste gå ännu djupare i situationen. Nu med Evan Lövengren. Vad är det bästa du vet? Baby wings! Ja! De Levi behövde var bara att skaffa ett par baby wraps för att allt skulle bli bra. Ja. Eller hur Levi? Perfekt, nu har han massor av kompisar. Marcus Hammarberg och Evan Lövengren. Baby wraps! Ja! Baby wraps! Batteriecellsapparat, not sponsored.